Iris, nej, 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 det är så tydligt. Iris, nej! Ahaha! Vad tog du för någonting? Vad gjorde du här? Jag saknar tre par vänsterdojer. Hon gillar vänsterskor. Och nu har han tagit den igen. Så, tar vi den där från dig så rättar pappa med sig den här ut i sin sko. Skorna ska vara i hallen. Så är det.